har två blå. Ja, två blå. Nej. Vi har två träklossar som last på vårt fordon. Och vi har ett snöre. Och i änden på snöret så hänger 16 brickor. När vi nu tar brickorna nedanför bordskanten så kommer tyngdkraften att få vårt fordon att röra sig. Nu ska vi ta tid, hur lång tid det tar för fordonet att röra sig med lasten två klossar. Kör! 1, 2 och 3. Det blir väl 10. Och vi avrundar. Det blir 5 väl. 4,38. Och vi avrundar till hela sekunder. Då blir det 4 sekunder. Och då fyller vi det på protokollet. Och vi kommer göra det här försöket 5 gånger. Sen kommer vi göra försök med en träkloss. Och sen kommer vi göra försöket utan last.